Hey. Oi. Goddag. Goddag. Hey, hey. Nej, det är sig. Nej, det är sig. Pappa, tjej. No, det är sig. Nu är det nog, Tessie. Nu, Tessie. Nu, Tessie. Är du pappa, tjej? Tessie. Nej, pappa, nej, Tessie är inte pappa, tjej. Tessie. Tessie, var tyst. Ja. Tessie, kom. Kan du säga... Nej. Tessie. Kom in. Kom in. Kom här, Tessie då. Hej, Tessie. Alicia. Tjena. Tjena. Hallå. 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 Du, det är min Sara. Mina Sara. Det är min Sara. Min Sara. Min Robin. Min Robin. Det är min Robin, sa jag. Det är min Robin. Min Robin. Min Robin. Det är min farfar. Min farfar. Det är min farfar. Min farfar. Nej. Farfar. Det är min farfar. Mina farfar. Ja, min farfar är en del inte. Men busig. Ja, men busig. Robin. Är Robin busig? Farfar busig. Ja, farfar. Vem är bäst då? Farfar. Är farfar bäst? Är inte pappa bäst? Farfar bäst. Morfar bäst. Nej. Pappa bäst. Nej, farfar bäst. Farfar bäst. Nej, farfar bäst. Är Sara bäst? Nej. Farfar bäst. Okej. Okay. Du? Är du glad? Farfar bäst. Mina möka pappa. Har du släppt? Har du mökat? Nej. Nej, nu är det nog, sa jag. Nu, varför är det?